Vi står i Göteborg, det är november och jag har träffat Kent, snabba fötter, Svensson, för att snacka om nästa år som förhoppningsvis blir både soligare och mindre coronadrappat än det här året. Precis. Ja, berätta, vem är Kent? Ja, Kent är en kille som har sprungit egentligen i alla år, eller i alla fall jag började springa när jag gick på högstadiet. Och sen dess har jag hållit på. Snabba fötter heter du på Instagram. Ja, det är faktiskt min gamla löparblogg som har det namnet och det är ju mer än 10 år sedan. Men det har hängt med sedan dess och tycker det är ganska kul. Det är ju liksom ingen som har tagit efter det på det sättet som man kanske tänker med de som kallar sig någonting med maraton bla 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 eller löpa bla bla bla. Så att det här känns lite unikt och det är kul. Ja, nästa år. Vad väntar då? Ska du ge dig på någonting spännande? Ja, alltså det här året har ju varit speciellt för oss alla. Det har inte funnits så mycket lopp och man kanske inte har tränat på samma målinriktade sätt. Och för mig har det blivit liksom mer testa något nytt. Lite mer njutlöpning, upplevelselöpning på nya platser. Som här till exempel i Sisjön och kanske ut med havet och så vidare. Så att jag tänker att nästa år så ska jag köra lite mer så upplevelselöpning. Så att det blir det nya nästa år lite grann. Och upplevelselöpning, hur definierar du det? Ja, jag tycker att det är kanske inte tiden som är det viktigaste utan det är miljön, var man springer någonstans, i skogen, i bergen, ut med havet och så vidare. Det blir liksom ja, en upplevelse att vara ute och springa. Jag vet att du tänker ta dig an sträckan Torekov-Borsta i Hoka Torekov-Borsta i slutet på mars. Ja, stämmer. Och även Salmid fjällmaraton. Ja. I augusti. Ja. Vad har du för tankar? Ja, men båda två är ju väldigt häftiga. Jag är från Halmstad så att jag har ju sprungit och varit lite i Torekov-Båstad rent generellt. Det är ju en fantastisk sträckning ut med havet med stora vidder och ner mot havet. Så att den är ju grymt coolt liksom. Och på något sätt så som jag gillar att springa fast ännu mer. Så det är häftigt. Och sen Idre, ja... Det är ju med skräckblandad förtjusning på något sätt. Jag gillar ju de här utmaningarna och de längre distanserna. Men det kommer bli jättetufft. Jag har ju sett det här i sociala medier under några år nu när det har varit. Det ser ju både häftigt men också skräckinjagande ut. Sen har jag ju faktiskt varit löpledare på läger i Alperna. Så att jag har ändå sprungit i långa backar och höga berg liksom. Men aldrig på tävling. Ja, det blir spännande. Det finns ju en del lite speciella grejer med att springa trail jämfört med att springa mer plant underlag som asfalt och annan typ av väg och sådär. Ja, absolut. Det är lite det vi ska titta på nu. Ja, ja. Hur man gör en övergång ifrån asfalt till trail. Ja, det är kanske inte så lätt som man kan tro. Jag tycker att det är, man springer men det är samtidigt två olika saker. Så att det är häftigt. En viktig fråga inför Idre. Har du renskräck? Nej, jag har nog inte renskräck. Jag har inte träffat dem så här nära. Jag har sett renar, men då har de varit rätt lugna och snälla. Så att jag hoppas att de är det då också.